Sista frågan. Ekvationen x upphöjt till 2 är därmed 12x minus k är lika med 0 är given. Bestäm konstanten k så att ekvationen får en root x är lika med 3. Så har vi, vi kan använda x är lika med 3, så har vi 3 upphöjt till 2, alltså x är lika med 3. Är därmed 12 multiplicerar med 3, så tar vi med k är lika med 0. Så om vi adderar båda led med k, så den här är 0, så k är lika med 9 adderar med 36. Och då har vi k är lika med 45. Det här är a. Så för b, bestäm den andra roten, så har vi x upphöjt till 2 adderar med 12x subtraherar med 45 är lika med 0. Då har vi x är lika med negativ 12 genom 2 plus minus roten ur 12 genom 2 parentes i kvadrat subtraherar med negativ 45. Så har vi negativ 6 plus minus roten ur 6 upphöjt till 2 är 36 plus 45. Negativ 6 plus minus är 81. Och då har vi 9. Så x sub 1 är lika med negativ 6 minus 9 är lika med negativ 15. Och den andra är x sub 2 är lika med negativ 6 plus 9 är lika med 3. Som vi har haft här innan. Den vi letar efter är x är lika med negativ 15.